Alla Blula och Good Game, era fantastiska personer där bakom kameran, okej? Ska man se ut som att man nyss har gått ur högstadiet eller med käpen bak och fram och så bara en gul tio? Det har ju ändå någonting. Idag ska vi kolla TikTok, men shouta till Emil Enekvist som skriver: när man ser att Frolle har gjort två videos på två dagar. Det skrev du på gårdagens video. Vilken konung. Jag skulle säga kung och så blir det ändå konung. Så behöver jag också hörlurarna på mig i dagens avsnitt av Frolle kollar TikToks. Alltså det är så BS-material egentligen. Men det är många av er som tycker om sånt material och det är jäkligt lätt för mig att göra. Så tumma upp den här videon nu, okej? Det gjorde ni igår, så gör det idag också. Gör det nu. Och jag tänker inte skrika idag, men gör det idag. 9 minuter av sockerfotboll TikToks. Jag vet inte om det är kul ens. Vi får se. Det kan vara skittråkigt, eller så är det faktiskt roligt och då blir man ju glad på något sätt. Vi kollar i alla fall. Water. Earth. Okej. Okay. Fire. Ska man få känslan av att det är olika liksom? Oj. Den var faktiskt lite kul. Det är KSI, eller hur? Och så har han bara tagit det och gjort eget på. Vilket är lite kul i och för sig. You can literally shoot from anywhere, no matter how ridiculous. Surely he can't score from here. Yes, he did actually score. Even dribbling is now way more fun. Ah, varför är du så jarro för? Ja, det är ju snyggt. Okej. Okej, du gör lite målgester där. Okej, self-promotion. Den gillar man inte. Skiller, visst du gör en, men du tar ju fortfarande tagit andras material här va. Ja, det där. Hoppa fram va, här. Kit, Adam. Okej. Yes, Adam. Okej. Va? Jättemärklig video. Håller det här alltså så, eller har han bara den här, han gjort den här videon, bara tagit dessa TikToks och så bara, eller bara sökt fotboll på TikTok, tagit de senaste 20 och sen är han klar. Decides to toilet during a football game. Your team score. Det kan ha varit bland de sämsta. The only thing worse than heartbreak. You're watching a stream that's Det där är faktiskt så sant och fett jäkla kul att hon gör den där. Den är, alltså säger jag, alltså speciellt när jag har kollat Everton och så får man upp en notification 1-0 oftast till det andra laget. Det är bara illa läget, men så är det. Men att man får upp en notification för att man har glömt att stänga av i appen, för alltid annars så vill man ju ha på Notos liksom som bara rullar in hela tiden. Men just då så vill man inte det, glömmer bort det och så ligger man lite efter givetvis, man kollar via Play och så bara och så är typ hela matchen för det är som att hela glädjen i matchen försvinner. Till och med om det är ens eget lag som gör mål. Ja, det där målet, men det, du visar lite Ronaldo mål. Okej. Okay. You know you suck at soccer if you have any of these. Det var lite kul. Okej, okay, en liten snygg flickapp, en sån där, ja, en sån där, ja, okej. Okay. Vad händer då? Varför är den där med i the best TikToks? 9 minuter, eller ja, det står i och för sig inte, det står bara 9 minuter av sockerfotboll TikTok, så jag kanske inte ska förvänta mig något bättre. Which trick is best? Okej. Okay. Alltså, ja, det här är ju inte i klass, det är inte i närheten av PVG liksom. Scores in the Champions League on FIFA. What a magnificent goal. It was almost like he was playing FIFA. Det där är ju jag. Så är det ju. Taggad liksom till 1000 springer. Det måste ju vara något mer än det här. Det kan inte bara vara det här. Men alltså jag fattar. Varför är folk helt värdelösa på TikTok? Om ni ska göra en TikTok så får ni väl göra den bra. Annars kan ni låta bli som mig och bara ha lite följare och vara inaktiv. För det är mycket bättre.
When I score on FIFA R1 plus L1. Instant skip. Ja. Okej. When the other guy scores. Är det jag som gjort mål nu eller? Men det är väl... Det är klart man kollar reprisen. Och firar till 1000. Det är ju det som handlar om FIFA. Alltså målet med FIFA är inte att vinna matchen. Det är ju att få den andra spelaren att ragequitta när den leder. Det är liksom så här. Ja, den här snubben har jag sett för många gånger nu. Varför är det så få folk? Det är som att han har... Det är som att de är Jane Polar som bara okej, vi ska göra five min. Vi ska göra oss kända själva på TikTok. Så vi gör en kanal som heter Skiller. Där vi liksom bara så här tar våra egna TikToks. Gäng polar liksom. Och bara, okej, vi gör de här. Vi lägger upp det här. Och så hoppas vi på att folk kommer gå in och följa oss. Och så döper vi det till bäst. Nej, det heter inte bäst. Det heter bara 9 minuter. Så han ljuger ju visserligen inte. Coach who doesn't know soccer. Okej. Kolla, det är samma gubbar. Och han är inte ens rolig. Va? Tänk att jag ställer mig och gör en TikTok-video, va? Och jag tänker så här. Det här. Nu idag, okej. Jag har rageat i en draft igår. Jag behöver softa ner lite grann. Det var några stycken som skrev så här: reagera på lite fotboll från dem. Så sitter man och ragear. Eller sitter jag står faktiskt. Jag, you know, work at life. Så står man och liksom ändå typ ragear över. Man tycker TikToks är dåliga. Alltså... Vad är det här för skit? Jag hörde ni att jag bokstavligen var tyst och försökte... Okej, väntar på the catchphrase. På det roliga i den där. Nu är det samma snubbe igen. Varför är det samma gubbar hela tiden? Som gör det här. Vad kan jag... Jag ska väl inte säga något. Jag står här och reagerar på skit. Jag är ju en nivå ännu lägre än de här. De här skapar de här videoserna. Och sen reagerar jag på dem. Alltså ni förstår ju själva liksom vart det här är. Vart det är på väg någonstans liksom. Men det, alltså, det här är väl inga fantastiska mål. We had some great goals. David Luiz med bollen. Trycker dit den. Kolla David Luiz där. Oj, oj, oj. Okej, okay. Recreating. Nej. Ja, men nu är den en little mush igen. Det kanske är sånt där vi ska reagera på istället. Typ så FIFA glitches. Det hade kunnat vara någonting. Om ni vill se det så får ni kommentera nedan egentligen. Eller skriv egentligen vad ni vill där nedan. Jag vill bara ha kommentarer och likes. Och fler kommentarer. Och sen får ni gärna likea videon med text och konto och sånt där. Om det blir det. Vad sa du? Du vill hellre höra hur min dag igår var. Än att se på... Ja, tack. Jo, men den var bra, tack. Den var jättefin. Jag började dagen med att spela in en video. Och sen så rundade jag av dagen med att spela lite FIFA. Däremellan så satt jag och jobbade på lite hemliga projekt med en Discord-server, va? Och efter det så... Jag tränar inte, nej. Det ska jag göra idag i och för sig. Och hur var dagen idag, undrar ni? Jo, tack. Den var fin. Eller ja, klockan är inte så mycket än. Det är fortfarande morgon. Det är det första jag gör. Jag lyckades vakna 4:45 och kunde inte somna om den är bra. Det alltså säger jag mår ju. Kan vi inte göra så att vi bara avslutar videon med det här klippet? För det här håller ju klass, det här klippet. Kolla här. Tack så mycket för att ni kollade på dagens video. Om ni tyckte om det, droppa en like. Om ni vill se någonting annat imorgon, vilket jag antar att ni vill se, så skriv det, så fall så hittar vi på något lite vettigare kanske. Vart finns de bra compilations av socker TikToks? Än så länge har jag inte hittat dem i alla fall. Och nu har det ändå blivit ett par videos på dem. Men videon är här i alla fall. Droppa like, kommentera, så hörs vi imorgon. Då ska jag gå och slå huvudet i vägen igen. Tjå på er. Alla blula, good game. Och booyah.